Hej! Här står vi utanför företaget Rena Hav i Sotenäs kommun. Vi ska gå in här och få oss en rundvandring av verksamhetsutvecklaren Claes Lundberg. Välkomna! Hej Micke, Hej, välkommen Claes. till Rena Hav. Tack så mycket, tack så mycket. Claes, kul att vara här. Kan du berätta lite om bakgrunden till hur det hela kom sig och varför vi står här? Det kan jag göra. Vi befinner oss just nu mellan Sveriges 3 ledande sjömatsindustrier. Vi har Orkla här borta med fantastisk Kalles Kaviar och Abba-produkter, sill och fiskbullar. Ja, det känner man ju till. De känner du till, de är goda. Vi har Lerö här borta med lax och röre med mera. Och vi har Marinor en bit bort som gör läckra fiskgratänger med mera. De här 3 industrierna hade ett gemensamt problem, de kunde inte växa för Rena Hav. Man hade inte tillräcklig rening för sitt processvatten. Man använder ju rätt mycket vatten och sköljer fisk med mera och det blir lite fiskrester och annat och det här behöver renas. Och man hade även en del organiska avfall som man körde långt bort med lastbilar då, nästan 15 000 ton per år. Det vi har gjort, vi har etablerat ett reningsverk, modernt sådant. Vi har byggt ett biogasverk och idag kan vi istället göra värdefulla produkter av de här resterna som förut var ett problem. Så vi kan säga att vi har blivit en nyckelfunktion i den här symbiosen som har skapats här. Vi har en skärm här borta Micke, så kan jag berätta lite mer om vad det är vi verkligen gör här. Ja, intressant, spännande. Här ser ut att hända grejer, Claes. Får du berätta? Ja, här händer mycket. Det här är våran övervakningsskärm där vi kontinuerligt kan se vad som händer i våra olika processer. Och börjar här, vi kan se hur mycket vatten som kommer från våra 3 leverantörer, det är Orkla, Lerö och Marinor. Hur det går till reningsverket där vi då avskiljer då de här näringsämnena som kan bidra till övergödning ute i havet och istället fångar vi då upp dem som ett bioslam, pumpas upp till våran biogasanläggning, hygieniseras som det kallas för att få bort smittoämnen och sen går det då vidare till våra röttankar och ut kommer en biogödsel, en kravgodkänd sådan. Förra året 17 000 ton gick till närliggande jordbruket, vilket jag glömde, en avgörande del för att Rena Hav skulle bli av, det var att de ställde om till kravodling, vilket de har gjort. Sen blir det ju då en hel del gas, nästan 2 miljoner kubikmeter förra året. En stor del, 1,3 miljoner förra året, går till Orkla och har ersatt då nästan 80% i snitt av deras gasolanvändning som de använder för att göra varmvatten och ånga. Men vi tar också en del av den här gasen och kör våran gasgenerator på. Och då gör vi egen el och varmvatten. Och vi levererar även ut på nätet förra året nästan 500 000 kilowattimmar. Och vi har även vårt eget varmvatten som vi kan använda till uppvärmning här och även leverera till vissa kunder då. Jag tänkte Micke vi skulle gå vidare och titta lite när vi hygieniserar våra substrat, hur det ser ut där inne. Ja, spännande. Hur tycker du det luktar här? Men det var inget vidare, det luktar väldigt starkt. Ja, här luktar starkt. Ska vi gå ut så kan jag berätta mer om det där ute. Ja, du ser våra grytor där. Ja du Claes, det där var ju en upplevelse. Vad är det som gör att det luktar på det viset? Jo, men det här är ju matavfallsrester och det är klart att de har legat en stund och när man värmer upp dem till 70 grader en timme som vi gör för att avdöda eventuella smittor som inte ska ut på åkern i form av gödningen då luktar det starkt. Men som du märker här inne luktar det inget. Och det beror ju på alltså att all luft samlas in i det rummet och går sen till en stor kraftfull luktrening som jobbar i flera steg som avslutas med ett stort kolfilter innan det går ut så att omgivningen inte ska få uppleva den lukten som du upplevde precis här nu utan de är skonade från den. Ja, det låter bra. Det är fantastiskt för man känner ingen lukt utifrån ute. Nej, vi är väldigt tacksamma att den här tekniken fungerar mycket bra som vi har investerat i. Nu tänkte jag mycket att vi skulle gå vidare och se vart de här substraten tar vägen sen efter de har blivit hygieniserade. Ja,
Spännande. Ja, följ med. Du Claes, de här röttankarna verkar ju vara en central del i verksamheten, eller? Ja, men det är helt rätt. Vi har ju 2 stycken som du ser. De är på 3000 kubikstyck. Det är ordentliga doningar. Att vi har det är att vi vill ha ut så mycket gas som möjligt av det vi rötar då. Och det är ju både det här bioslammet som jag berättade om, men det är även matavfall från Göteborg. Så vi har 2. Vi rötar ut så mycket som möjligt och får då även en bra gödning. Gödning säger du, det är också någonting som ingår i verksamheten. Ja, och den är ju då kravgodkänd då till Klevs lantbruk här borta. 17 000 ton förra året. Det roliga är att förutom att de är väldigt nöjda med den här gödningen, det är att även privatpersoner kan köpa den i form av Mäster Bengts gödning som är super alltså till ditt växthus och sådär. Mängder av tomater med dem. Det kan man då tanka nere på vår gödselmack här under sommartid. Det är ju festligt. Den är bra. Perfekt. Vilken utsikt, Claes. Ja, det är fantastiskt. Och ert reningsverk ser vi också. Det här är ju precis det här som är vårt moderna reningsverk som vi då har byggt. Och det är hit processvattnet kommer från de 3 industrierna. Och vi renar då det från näringsämnen som om det hade gått ut i havet hade ställt till med övergödning. Istället renar vi upp till 99% då kväve, fosfor och organiska material som vi istället fångar upp i slutet som ett bioslam och pumpar som sagt till reningsverket. Här har du lite provrör, olika sorter. Ja. Vad är det för någonting i dem? Jo, men det här är för att illustrera vattnet, hur det är från början. Så här ser det ut när det kom från de olika industrierna då. Bra grumligt du. Det är grumligt. Och det är alltså livsmedelsrester. Det är fiskrester och annan livsmedelsrest. Egentligen inget farligt, men det ska ju inte ut i havet för det är ju näring som kan bidra till övergödningen. Den här näringen ska ju istället stanna på land och bli en fin kravgodkänd gödning här på slutet. Men det roliga är att använder ju även idag Orklas gamla reningsverk. Och då tar vi bort ungefär 20 ton slam per dygn med det. Och då ser det ut så här. Det ser ju rätt klart ut, men vi kan alltså ta bort 20 ton slam till per dygn. Oj. Och då är det så här rätt. Det ser ut som dricksvatten. Ja, så att med det här moderna reningsverket som vi nu har så blir det så att vi har ju alltså avlastat utsläppet radikalt sen rena hav. Alltså det är ju nästan inga utsläpp längre. Men vill du lukta lite på hur vattnet är från början? Inte gärna, men... Jo, men vi ska utsätta det för det. Så att nu får du ta lite försiktigt här, för det är ju alltså... Det är ju fiskrester och det blir lite goda svavelväten av det som kan lukta. Men så ska du även få lukta på vattnet. Precis. Men då har vi alltså våra reningsverk och på slutet det här biologiska och... Det luktar ingenting. Det är tur det finns reningsverk du. Det är tur att det finns reningsverk och vi har ju jätteduktig personal som sköter det dagligen så att biologin mår bra varje dag kan göra sitt jobb. Vad är det här för gott då? Du kan få smaka. Det törs jag inte. Det är faktiskt ett laxfoder. Vi har utvecklat ett eget recept här med 15% ansjovisrens. Och det fungerar ypperligt. Så att, och det är det här vi vill ha fler lokala ingredienser och göra ett hållbart foder. Då. Ingredienser från Klev till exempel. Tack Claes för ett jättetrevligt besök. Väldigt fascinerande och lärorikt. Kul att ha varit här. Tack själv för intresset. Tack så du ha. Tack.